Här har en till sen. Jag ska ge dig lite. Ta en dip, Tom. Ta en sån. Heja Sverige! De är jävligt bra i år. De är bättre än Köpings IS. Ja. Fan. Utvisning, jävla. Utvisning, ja. Ska vi köpa lite whisky ikväll? Kom igen, Sverige. Vår mor! Kom igen, Sverige, mor. Hej, Sverige. Då, man. Sluta blås. Ett lugnt om. Ta en och en. Utvisning på Tobbe. Sluta för helvete. Heja, heja Finland. Det var bara ett litet problem. Matchen började 8:45 och Tobbe, han går och lägger sig vid 9. Så han blev jättetrött redan i första halvlek. Du är trött, Tobbe. Ja, lite grann. Eller har hjälp med en tröjan? Tröjan har. Att det är mick. Så Mats, han fick gå in till sig och kolla klart på resten av matchen. Men ja, Tobbe. Nej. Vi ses imorgon. Ja, ja. Så gott, Tobbe. Hoppas Sverige vinner med, Tobbe. Ja.